Jag upplever 1177-appen som krånglig och svår. Jag vet faktiskt inte längre hur jag ska komma i kontakt med sjukvården eller göra bokningar. Det gör att jag är rädd att jag inte får den vård som jag behöver. Jag tycker det är jättejobbigt att logga in på olika myndighetssidor. Alla dessa appar som samhället begär att man ska installera och förstå. Man blir ju knäpp på mindre. Om du saknar e-legitimation är du diskriminerad. Jag kan inte beställa hem varor från apoteket, inte logga in på barnens skolportal, kontakta Försäkringskassan eller ens spela på lotto online. Vem kan hjälpa mig?